Och här är juryn! Tjena. Mina vänner, juryn! Där är juryn! Här är juryn, mina vänner! Juryn! Juryn! Hej och välkomna till Schulman Show, succéprogrammet. Ja, jag säger succéprogrammet för vi har nu kommit upp i över 500 000 tittare. Det är värt en applåd tycker jag, gemensamt. Intressant. Bravo, Schulman Show. Vi har också såklart... Du ser extra gubbe ut idag tycker jag. Gör det? Ja. Jag kommer slips för att det ville vara lite fin för att fira halvmiljonsvallen. Vår fasta panel, Marcus och Ann, välkomna hit. Tack. Vad har hänt i veckan? Vad ska du göra ikväll? Jag ska åka till Sundsvall faktiskt och se ett av Sveriges största rockband just nu som heter Takida. Det så låter... ni ser en sån här, det här är bilden av en nitlott kan man säga. Ja, det låter inte så kul. Ja. Är det att dra en nitlott på nöjet på bladet? Ja, eftersom jag är musikredaktör så fattar jag inte hur det kunde hända, men vi får väl se hur det går. Där har vi de det. Kanske överraskar. Ann, som nu har bytt status på Facebook till singel. Det här var intressant. Berätta nu. Är du singel nu alltså? Ja, men det här är ju... Look at my dress, eh? Okej, men säg allt. Ja, verkligen. Du är alltså singel, ute på banan som heter. Vad roligt. Och jag vet ju... Jag är en rik man. Jag vet ju att Andreas är ju singlarnas singel. Det här är alltså vår huvudgäst Andreas Karlsson. Välkommen hit. Tackar. Varför är du singel, herregud? Du har väl allt? Pengar och deluxe? Det är just därför jag är singel. Är det ingen som kan matcha svara, det? Det vet jag inte. Jag du betalar inte... för din frihet. Exakt. Eller? Det kanske är det den förmånen den får. Jag har faktiskt inte träffat någon, det är väl det. Är du en skrämmande person? Jag ser att du har dödskallar på fingrarna. Blir kvinnor skrämda av det? Eller varför funkar det inte? Nej, det tror jag inte. Det är väl kanske jag som är svår. Det kanske är svårt att visa känslor. Kanske är så. En sån här kall idol-jury-gubbe. De här två, skulle det funka bara spontant? Vad känner ni spontant? Helt hypotetiskt. Ja, när jag såg den adressen så... Innan så verkar han inte så het, lite... men nu verkar han mer. Han skulle aldrig orka med alla mina barn. Vi gör en liten sammanfattning när programmet är slut och ser om ni har kommit närmare varandra. Okay. Låt oss då prata om Idol. Jag dömde ju Idol till döden inför den här säsongen och oj vad fel jag hade. Idol gör ju nu sin bästa säsong någonsin och kanske är det din förtjänst, Andreas. I alla fall en del av den. Ja, en liten kanske. Jag tycker vi gör bättre ifrån oss i år mot förra året. Nu har vi blivit lite varma i kläderna och så här, men Idolen är bättre också tycker jag. Panelen följer Idol, ja eller nej? Ja, lite grann. Det är mitt största favoritprogram. Jag var ju nära att bli programledare för några år sedan, men jag blev snuvad på konfekten av... Nej, vad heter hon nu igen? Förlåt. Sanna Bråding och... Moggi Mesurvagi. Vad bittert att just de två lallarna tog det. Jag är fortfarande bitter för det och det tycker folk är löjligt av mig. Men det var bra att du inte fick det. Det var inte alls bra. Jag älskar det programmet. Men du fick provfilma och så? Ja. Och kom långt och var duktig. Ja. Ja. Marcus, berätta nu. Du är en smal kulturjournalist som bara skriver om Takida. Vad tycker du om Idol? Ja, de gör ju, det är inte så roligt när de släpper skivor efter de är klara. Framförallt inte vinna. De gör mitt jobb rätt surt. Det kan man ju tala med dig om. Berätta, varför lyckas inte de som kommer etta Idol? Varför går det alltid åt helvete för dem? Inte alltid, men oftast är det ju, jag kanske får förtydliga här, att oftast teorin är ju det som kanske stämmer, att de som vinner får inte samma varaktiga karriär som tvåorna. Ja, det kanske är så att de... För det första så dröjer det alltid längre med vinnarplattan. Det var en kille som vann i USA förra året som hette Adam Lambert som jag höll på och skrev lite till. Och det tog ju, jag tror inte ens plattan ut än. Så att det tar lite för lång tid. Jag tror att Idol, det största del är ett tv-moment. Och den här vinnarlåten som kommer är egentligen avslutningslåten på en ganska fantastisk tv-säsong. Ett stort tv-moment. Sen hur man bygger en brygga från det här tv-programmet till en karriär som har en verklig förankring bland folk är ju...
någonting som kräver en bra låt, bra låtar, bra A&R-skap, bra marketing och en artist som verkligen förstår hur man är en artist utanför programmet. Mm, det är som ofta saknas är ju när vinnarna kommer ut. I Sverige har det varit tvärtom några år också, att vinnaren har kommit ut med sin platta innan jul. Mm. Alltså det har tagit så här 2 veckor var det någon som... Så är det bara ett havsverk. Så är det ett havsverk. Du kan inte vara så stolt över Marie Picasso. Picasso. Nej, men jag tog inte fram henne. Nej. Men det var ju 2 år i rad där så var det ju riktiga Svenne Bananas. Marie Picasso och vad hette han som var rödhårig nu igen? Ja men hörru, Kevin Daniel. Inte heller bra. Men han är ju huvudrollen nu på den här, vad är det, Grease? Ja, det var jag som fixade det. Och de glömmer man ju bra, bra jobbat. Ja. Nej, men alltså säger, Anna, vad vill du säga? Nej, men då, det är det svenska folkets röster. Och det är ju inte de som köper skivorna sen eller som liksom blir besatta av dem. Det är ju... Nej, gud, du är så ledsen ut för det här med Båge fortfarande. Nej, det är inte bara det. Det är annat också. Det är singelskapet som tär dig. Hur länge har du varit singel? När du ändrade den här Facebook? Det var nu i dagarna. Jaha. Vi ska prata lite mer om dig, Andreas. Och du har varit i löpsedlarnas man i veckan med Laila. Inte så mycket... På ett romantiskt sätt. Ja, men det var härligt tycker jag. Det var ju... Nej, det var inte. Det var en skandal. Mm. Det var för jävligt. Det du gjorde var att du gick före vaccinationskön och vaccinerade dig själv. Tillsammans med Laila, därför att Lailas syster är sjuksköterska. Och förklaringen, den officiella från Laila var att ja, men vi träffar så många människor och det vore synd om alla idolerna blev smittade. Det skulle kunna bli ett nationellt nöjestrauma. Mm. Det är för jävligt det här tycker jag. Okej. Okay. Berätta, vad är din förklaring? Jag vill inte ha svininfluensan. Jag vill inte smitta folk med svininfluensan. Och jag har varit ute i hela Sverige och andats och blivit påandad av hundratals människor. Och har man möjlighet att ta sprutan ska man göra det. Om det var igår eller imorgon eller veckan därefter, det spelar egentligen ingen roll. Så du hade inga betänkligheter när du visste att du någonstans tog någon annan spruta på något sätt? Men hur gick någon stackars sate. Som kanske just nu ligger i respiratorn. Hur gick du före i kön? Alltså det undrar jag, för när jag ringer min sån här vårdcentral som heter Liljeholmen i Stockholm, då får jag veta att du får komma i början av december. Men jag har hört också att vissa vårdcentraler ingen kö alls, jag vet inte, men då borde ju alla som sitter på ICA och alla som är på Systembolaget och många är och hela tiden, då borde ju alla få gå före. Alla, men de är ju på väg till att vaccinera sig nu. Mm. Ja, men då, det är också lite löjligt, om du hade haft en, nu försvarar jag här. Bra, varsågod. Ja. Bra. Tack. Men... Ja, det funkar bra. Ja, det funkar. Det är något på gång. Okej, okay, berätta. Ja. Jag är nu är jag redan kär. Ja, nu blir vi. Gud. Ja, det jag ska säga, om du hade haft en syrra eller någon mamma eller någonting som sa att... En anhörig. Ja, en anhörig som ringde så här, hörru, jag fixar en tid till dig, det var någon som inte kom. Skulle du bara, nej, jag vill inte gå före i kön, för jag vill inte vara sån. Ja, då skulle jag säga nej till det. Men det är ju, okay. Anledningen är ju för att Idol är ett fruktansvärt viktigt program för samhället. Exakt, man vill inte ha det här nöjestraumat. Nej, det är det. Det går inte. Det är en bra däremot sprut. Så har jag varit inne på att man borde ge också nöjesprutförbud. Att man också ger eftertur så att säga till exempel Anders S. Nilsson eller Idol Kevin eller någon sån där. Vi ska gå vidare i programmet och prata lite grann om Melodifestivalen. Det var ju en stor dag häromdagen när de tre programledarnamnen avslöjades. Dolph Lundgren, Måns Zelmerlöw och Kristin Meltzer. Och jag fick som utvald reporter träffa Måns och Dolph och i en exklusiv intervju. Så här såg det ut. Ja. Tjena, hallå! Tjena, kul att ses! Kul att du känner. Hej, Alex, trevligt. Hej, Alex. Nu har ni 2 minuter här, så att, det är lika bra att vi kör igång direkt. Så. Ja, fast 2 minuter kommer inte fungera, det förstår du. Om vi ska göra en exklusiv intervju så måste det bli mycket, mycket mer än så. Eller hur? Det här har vi snackat om tidigare med Thomas Hall och med Christer Björkman och de här snubbarna. Fast det är ett väldigt tajt schema för programledarna och det är ganska många som vill göra intervjuer. Exakt, och jag har också ett otroligt tajt schema, men nu har jag ändå liksom avsatt en halvtimme för att kunna göra en riktig intervju. Det tror jag grabbarna här också vill. Intressant att det blir en riktig intervju. Och det här tycker jag någonstans är lite oproffsigt faktiskt, om man får säga så. Nu får du 2 minuter, ja. Och det är 2 minuter det, och det är allt jag har att erbjuda, så att det är egentligen att bara köra fast. Ja, men jag har ju varit med om mycket skit, alltså i mina dagar. Träffat många idioter från SVT som ska komma och berätta för mig hur det ska gå till och sådär. Men det här, alltså någonstans så tycker jag att det här tar någon typ av pris.
De här grabbarna vill ju, alltså de är ju glada över att de har fått en halvtimme med mig. Alltså Alexander, jag vill att du förstår att vi har jättemånga journalister som vi ska prata med. Ja, och jag, alla vi pratar om programledare. Och jag träffar Wycliffe Sean nästa vecka. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig med mer än 2 minuter, så det är väl bättre att du förvaltar dem, tänker jag. Ja, men, och du kanske kan förvalta din karriär bara lite bättre. Och, annat än att vara på dig som är den här typen av skitbeteende. Intressant. Absolut. Nej, men det blir hela grejen blir helt bizarr liksom, på något sätt. Om man ska, alltså, det blir så saggig stämning här. Så kan inte du bara gå så kan vi få köra igång? Nej, jag kan tyvärr inte bara gå. För att jag är här för att bestämma över deras schema och ta hand om dem som programledare. Jo, men nu blir de arg på dig. De sitter och svarar på frågor hela dagarna. De kan inte sitta mer än 2 minuter. Så att, ja. Men vad är det du inte förstår? Vad fan är ditt jävla bekymmer? Jag undrar vad det är du inte förstår. Alltså vi på SVT månar om våra programledare, de måste få sin vila också. De har de här 2 minuterna. Mm. Nu kör vi en bra halvtimme, grabbar. Och jag kan säga att de här 2 minuterna, de har gått nu. Jag är ledsen. Men vi måste gå vidare. Jag är hemskt ledsen, men Måns, Dolph, vi måste faktiskt gå vidare. Men är du dum i huvudet, du? Alltså det här främjar ju inte dina chanser att få prata med våra programledare. Nej. Överhuvudtaget. Nej. Att komma hit till TV-huset på avsatt tid och ja, ställa... Vi får ta den en annan gång. Det är kul att ses. Nej, vi har med ursäkt. Alltså. Men vi tar det. Men blev ni glada när ni fick beskedet? Så var det med det. Ingen som ville kommentera det. Ja, fantastiskt. Vad tycker ni om då om de här tre? Vad är spontant? Andreas, du först. Men varför han först eller tidigare? Han är huvudgästen då. Hörde jag Dolph Lundgren? Mm. Ja, han är rikast. Han är rikast. Mm. Han är inte gärna en cool kille. Och de andra? Och har hört att han är väldigt intelligent också. Mm. Från säker källa. Vem då? En god vän som är god vän till honom, att han är en bright kille. Han är kvantfysiker, han måste väl vara bright. Och vad säger jag, Måns då? Det måste jag ändå ge lite cred till Idol som ändå har odlat fram honom. Ja, han slutade väl 5:a till exempel, eller något, sitt år. Ja. Men han var helt fantastisk på Allsång på Skansen. Det var han ju. Det måste jag faktiskt se honom, han var så bra så det gick liksom inte och inte gilla honom. Han var ju ganska hyfsad i Karamia också. Ja. Jag har snott hans stil. Han påminner om Tom Cruise, helt perfekt. Inte liggbar, men helt perfekt. Men du går inte igång på honom? Gud vad jag håller på. Nu är det där att jag har blivit snuskig. Ja, riktigt. Men går du igång på en person som skulle kunna vara din son då? Berätta. Nej. Han är för välpolerad. Ja, han är för snygg, eller hur? Ja, han är för precis. Söt. Det måste vara någon defekt. Det är den kille som man vill rå om, inte ligga med. Vill man inte smutsa ner? Ja, han ser ut som Dolph du. Alltså. Dolph men, däremot. Otrolig LA-bränna, inte sant Andreas? Ja. Det ser ingen riktigt ut. Inte? Tänderna då? Jag tror det är som en sprut... Det finns ju en tanke om att... jag älskar ju Kristin. Ingen av de här tre är ju programledare. Är det ett bekymmer, Marcus? Ja, inte. Det finns olika saker med den här grejen. Dels är det ju... Det är ju PR-mässigt är det ju ett genidrag att ta med Dolph Lundgren. Mm. Han ska ju inte vara med så mycket. För att det skulle aldrig bli samma språkande intresse kring programledarna i kvällstidningar och i media som det har blivit nu. Mm. Det som man kan tycka att SVT gör och som vissa har påpekat som kan vara ett litet problem med det här, det är att det blir för populistiskt. Det här känns som en uppställning som TV3 och Kanal 5 kanske skulle ha haft, mer att det känns SVT. Som har gått åt det kommersiella hållet. Dolph Lundgren är ju stor bara för att han bor utomlands. Det är väl som Mats Sundin, du träffade honom häromdagen på fyllan. Intressant. Ja, jag hade faktiskt varit på scenutvecklingskap och det var väldigt svårsmält. Ja. Och då gick jag till Teatergrillen och där träffade jag Belinda bland annat. Belinda Olsson. Som är programledare på Debatt, SVT-program som vi inte... Men nu sitter bara nej, droppar, gud vad löjligt. Ja. Men då... Kul, grattis Belinda, vilka mer? Säg det nu då. Nej men typ var det vanliga gänget som satt där. Ja. Virtanen och Anders och sen så alltid vår tjej. Ja men Carolina Gynnings kille, har det blivit någon dejt? Gynnings kille? Du menar Gårdinger? Ja. Ja, nej, Pontus sa nej. Filip Hammar var där, Nina Philipsson. Och där var också då Mats Sundin. Där var också Mats Sundin. Och han stod och pratade med en kille som jag hade jobbat med lite förut. Mm. Och då blev det att vi stod där och snackade lite. Och sen så tänkte jag dagen efter, vad pratade vi egentligen om? Och så mindes jag inte. Jag fick en blackout. Av hans stjärnstatus? I don't know.
Han är tydligen bara stor för att han bor utomlands. Ja, men han var väldigt lång. Nej, han var inte till, han stod och snackade och babblade hit och dit. Men vet, han var kanske var intressant. Annars borde jag kommit ihåg vad han sa. Ja, men han är ju säkert det. Men han är ju ändå charmig någonstans. Det beror inte någonting på hur mycket ni hade druckit. Nej, men det var inte så farligt. Jag hade varit på teater. Scener ur ett äktenskap. Ja, men det vet ni. Om det är en tråkig pjäs så är man ju råpackad. Men det var ångestframkallande, men det var ändå bra. Okej. Kort fråga. Blir det en succé med de här tre? Det tror jag. Jag tror att Sveriges näst största musiktävling kan behöva det här. Marcus, ja eller nej? Du försöker göra en gida här. Ja, det tror jag det kommer bli. Det de kommer definitivt göra, det är ju att till exempel Dolph Lundgren kommer ju överskugga hela, alla delfinaler han är i, med de här halvdana artisterna som är. Det spelar ingen roll. Det kunde lika gärna varit du som hade varit en av de programmen. Det skulle ändå blivit en succé. Men det jag menar är... Det spelar ingen roll. Men, kan det vara du och jag eller vem som helst. Det jag kan känna, det är väl lite att jag gillar när det känns SVT och liksom lite... Edeladel, idoladel. Och nu kommer det vara lite så här, nu kommer det lika gärna vara fyran. Och det tror jag sänker SVTs varumärke lite. Du säger nej. Du säger nej. Det är klart att det blir en succé, men... Ja, men det öppnar ju för att... Vad är nästa steg? Vad är nästa år? Anna Anka kommer in som... Ja, de säger det. Men hon kommer ju bränna slut på i TV3s julshow nu. Det ska vi tala om mer sen. Och vi ska också träffa Tilde Fröling sen, som är aktuell med en ny skandalsåpa. Som ni kommer att bli äcklade av. Men nu, någonting helt annat. Det här tycker jag är fantastiskt. Alla vi människor har väl säkert tics av något slag. Jag brukar knäcka med mina fingrar ibland. Sådär. Och det tycker folk är vidrigt. Ann, du har något väldigt speciellt tics som vi fångade upp förra veckan. Vi ska kolla på det och se hur det ser ut. Fan vad du snackar skit. Nej, vi har skrivit en roman tillsammans. Det är vår första roman. Och vi är mycket lyckliga över den här. Oj, det kom det. Lite tårtenmanal. Där kom det. Roman. Det här är alltså... Vi är mycket lyckliga över den här. Det är slow motion. Och det där... Det där är något som du försöker dölja, men det är väldigt svårt att dölja det, därför att det är rätt synligt liksom. Ja, vad är det som händer? Nej, men jag frågade faktiskt idag när jag var hos min PT för andra gången på 5 år. Och då sa jag så här, varför måste... För det fastnar ju så när mina kompisar träffar mig, då säger jag så här, tjena Ann. Det kanske inte bara jag som har tagit den här sprutan. Nej, men armarna fastnar lite. Som att jag blir som en lepra sjuk. Så du måste alltså släppa ut den? Ut då. Låter du då? Ja, det gör det. Kan vi föra? Nej, men nu kan jag inte det. Men det kanske kommer under resten av perioden. Då sa han då, Micke, att det beror att det fastnar. Ja. Jag liksom som förkortar kanske armar. Förkortar underarmar, så det liksom fastnar som ett litet hår. Men är det tick eller är det något som du gör med flit? Nej, men det är klart att jag gör det med flit. Ja, du gör det med flit. För det fastnar. Det händer inte bara. Det hade varit hemskt. Du kan knäcka dina fingrar väldigt ljudligt. Kan du göra det mot micken så här, så vi får höra exakt hur magnifikt det är? Ja. Ja. Sådär. Och nu till någonting helt annat. Vi ska ta in kvällens nästa gäst. Det är en ära för mig att ha henne här. Tilde Fröling. En applåd. Och där är Matte Kren. Hej Tilde. Hej. Välkommen. Mm. Jättebra. Fantastiskt. Det här är Ann, Marcus och Andreas. Välkommen. Tack. Berätta nu. Det har ju varit otroligt mycket skandalskriverier om den här Paradise Hotel som du leder, som har premiär på söndag. Mm. Är det så skandalöst som alla säger? Ja. Det är det. Mm. Det men vi alltså... gillar det. Ja, vi det vill vi. Se, vi vill se det. Ja. Vi kommer se det. Ja. Vi kommer älska det. Ja. Mm. Jag tycker vi kastar oss in direkt och kollar på ett klipp från Paradise Hotel. Så här är dokusåpan år 2009. Varsågod. Nej, det här går inte alltså. Vadå, det här går inte? Nej, nu kommer det. Nej, det går inte. Tänk på något, tänk på... Nej, jag kommer. Titta. Kom då. Det går inte. Det är musklubb. Så här på morgonen. Kanske glömmer jag det. Kanske inte. Där har vi det. Fantastiskt, sa han, men sa hon, och det försökte han, men det gick inte så bra. Jag vet inte om ni lyssnade också på att det faktiskt var det som vi kallar för musprutt. Hörde ni detta? Ja. Du hörde det, va? Det var roligt att det var Ann som definierade själva ljudet.
Jag har inte definierat något. Det var du som sa att det var det. Du upptäckte det. Jag kände mig som att det var lyhört. Det var lyhört. Det var lyhört. Vi tittar, tycker jag, i repris. Det kan lika väl varit en prutt. I repris på musprutten. Det kommer här igen. Varsågod. Who knows? Nej, men det är... Stackars henne. Det jag undrar han kom ju alldeles för fort. Det jag undrar nu till det är så här. Alltså, det är det som är det synd. Ja, det är synd att han kom för fort. Varför... de här människorna som är med i det här programmet, är de normalt fungerande människor eller är de galna? Nej, det är alltså normalt fungerande alla gånger. Det såg vi ju. Ja, alltså det är de verkligen. Ja. Mm. Men det är otroligt. Alltså jag undrar så varför man gör det här. Är den brusad här? Nej. Alltså det vet inte jag. Nej. Nej. Men för det är ju ganska fantastiskt. Mm. Intressant. Du har ju också varit med också på Ann. Vad skulle krävas för att du och Rafael skulle klippa ner där? För han var ju lite speciell och sexy. Du tycker det. Ja. Men man kan rent visuellt går ju inte att säga att Rafael Edholm inte är liksom härlig att titta på. Mm. Men som jag sagt förut så är inte min typ. Han är alldeles för manschauvinistisk för mig. Ja. Fick ni alkohol? Ytterst lite. Ytterst lite. Typ om ni hade fått lite mer. Precis. Nej. Vi bråkade hela tiden. Ja, det gjorde jag. Ja, hela tiden. Men du, Tilde, berätta nu. Mm. Du har ju blivit en ny person kan jag tycka. Du har blivit mamma. Mm. Och mycket vettigare. Du var vettig förut också, men du presenterade dig själv på ett lite mer galet sätt förut. Eller hur? Hur trivs du med din nya mamma? Jag håller med. jättebra. Ja. Han är fantastisk. Titta. Där är han. Ja. Otroligt söt unge. Mm. Hur gammal är han? Han är 1 år. 1 år gammal. Mm. Kan han prata och så? Ja, oja. Nej. Titta, säger han hela tiden. Nej. Jo. Vad mer då? Ja, det var väl det. Kan han gå? Han kan inte gå, han kan stå. Han kan stå. Mm. Han är lite fuckig. Han är lite, ja, han har gått av sig att säga, men han går ju inte. Men han är lite längre, lite smalare, lite tajtare nu. Ja. Men det, jag tycker att bebisar ska vara tjocka. Alltså ska jag vara, faktiskt med. Eller hur? Man ska kunna ta på dem, det ska vara väck överallt på låren och sådär. Alltså lite som Andreas lår nu. Precis, ja. Det är påmålade veckor på insommen. Varför, till varför tackar jag till det att vara med i det här programmet när det inte går, när det inte rimmar så bra med, det, med din mammaroll och sådär? Det kanske du gör, berätta. Alltså, det där är ju någonting du säger. Ja. Alltså jag håller inte med. Nej. För det första tackar jag för att jag jobbat på sexan tidigare. Mm. Och jag trivs bra där. Mm. Så det var väl den största anledningen till att jag sa ja. Såg du programmet förra gången? Nej, det gjorde jag inte. Men också det är svårt att lägga den moraliska åsikten tycker jag. Mm. För att då i slutändan så kan man inte göra så mycket program. Nej. Och jag måste jobba. Och jag vet inte om det är så stor skillnad på det här programmet och många andra såper. Det här programmet till exempel. Det här till exempel. Ge oss lite sprit och släpp oss inte ut. Så jag menar. Ja. Nej men det är underhållning. Mm. Alltså jag kan säga att jag kommer inte missa det här programmet. Nej jag vet det. Nej. Kommer ni se det? Ja, det kommer de. När börjar det? På söndag. Jag följer aldrig sina sopor. Nej. Nu kommer du göra det. Okej, nu kommer jag göra det. Nu gör jag tänkte det. Det alltså, du tror att det liksom, varför skulle en kvinna tycka att det här är inte rimmande? Men så, Marie Serneholt provade för det här programmet till och med. Är det sant? Mm. Men hon fick inte. Nej. Hon var inte mamma. Nej. Men jag bara undrar. Alltså man blir ju, jag blir ju inte en ny eller en annan person bara för att jag har fått Nej, barn. Jag är exakt samma, bara att nu har jag en till människa att tänka på. Så att jag är ju precis samma lika som jag var innan. Ja. Jag ser ingen skillnad. Sen kanske inte du om det var liksom ute i Säffle i 7 veckor. Det var väl också lite kittlande att åka till Mexiko. Ja. Ja, men eller hur? Stämmer det här som jag har hört att du också låg i poolen, hade det skönt och i solen, läste lite lifestyle magazines, gick upp en halvtimme så gjorde du dags för utrustning, du skete vilket, ner igen, solade 2 dagar. Nej, det var så min tanke var innan jag åkte, men det blev inte så. För att man kan nästan säga att det riktiga jobbet började när jag hade avslutat själva programledarjobbet. För det är nästan jobbigare att ta hand om en ettåring. Mm. Mm. Jag kan också säga det till er där hemma att det här var bara en försmak. Enligt uppgifter från kanalen så kommer sexscenerna blir värre och värre faktiskt. Och det kommer faktiskt till och med bli, jag kan knappt säga det, analt
faktiskt. Nej. Jo. Och då undrar jag, det är sant, hur långt kan man gå? När går gränsen för dokusåpans... Får man se det här på tv eller det här för nätet? TV. Oj. Att ja, ligga på tv det, känns ja. Väl ändå rätt osexigt överlag, men ja, i och för sig... Det känns ju inte direkt nytt. Att folk ligger på tv. Men det är svårt musprutten att... är ny. Musprutten är ny. Ja. Och den analet. Är ny. Det känns ju faktiskt... Alltså... Men man kan inte... Man kan så, ju, man kan sitter man kan... ljuger nej, nu. Det är så. Jag fick höra det från Max Lagerbäck på som är presschef där. Och tydligen så... Jag måste bara förklara hur det gick till också. De hade sex också utan täcke. För de trodde då att det här kommer de aldrig ta med. Jaha. Vilket då var en missräkning eftersom kanalen ändå tog med det på något sätt. Men man måste så. Också se som när till exempel när Big Brother kom, det är väl 7, 8, 10 år sedan, är det inte det? Mm. Nu är ju faktiskt ännu en ny generation som uppväxt med sex på nätet, för de kanske inte är något konstigt att stoppa in den i pruppen. Inte, jag tror liksom... inte att det kommer bli samma sensation som det var för 10 år sedan. Det, där tror jag har, det där har varit naturen det... de senaste 10 ja. Åren. Och framförallt så är det ju sådär att herregud, går du ut på nätet så får du se det där utan täcke dygnet runt. Ja. Och det är en ganska ung generation som är uppfostrad i det numera. Och vet ni att det säljs mer sexleksaker till tjejer nu när det är lågkonjunktur för folk stannar hemma och sådär. Så att, sa singen. Nej, jag har en låda. Jag vet inte hur den fungerar. Nu ska jag ta med den här lådan. Nej, men det är ganska intressant att det kanske inte är så big deal längre. Nej, det men samtidigt kan jag ändå känna så här, jag skulle nog känna mig här, våldtagen om jag hade gjort någonting sånt där och sen såg det när jag nycklade till och sådär. Det här är väl Paradise Hotels selling point som det heter. Det. Alltså utan det här så skulle det inte vara Paradise Hotel. Jag menar, ni kan alltså inte, du menar utan ni, sexet? Ja, precis. Ja, fast det är inte riktigt det det handlar om. Ja, fast utan det så vad skulle man titta på? Ja, men det är intriger och paktbildningar. Det är ju ändå otroligt mycket paktbildningar. Men det är väl ovanligt mycket alkohol aldrig... i den såpan ja. Om man jämför med andra. Andra är lite begränsat, men här är väl bara drick hur mycket jävla ni vill. Nej, så är det faktiskt inte. Okay. Det är inte varje dag 24 timmar om dygnet. Bara stängs hotell, ibland. Min poäng är att Paradise Hotel skulle ju aldrig marknadsföra som att i första avsnittet alla går omkring i säckväv och sitter och mediterar. Mm. Inget annat händer. Men alltså, det är vackra människor i paradiset. Ja, nu är det så Marcus, det måste du hålla med om. Det var konstigt. Men det måste ju inte intressant. Nej, men det skulle ju aldrig marknadsföras så sexet är ju lite av grejen med showen liksom. Om de dricker en halv stark öl i Idol så blir det en löpsedel och det står ölfest. Och det är lite olika hur man värderar nyheter och skandaler i de olika programmen. Varför är Idol så otroligt känsligt för de här typen av skandaler? Men det är mer en familjeshow. Ja, precis. Det är som du säger, det är familjeunderhållning. Och det här är kanske inte det. En rak fråga. Kommer du fortsätta som idoljurydeltagare nästa år? Det var en rak fråga. Jag hoppas jag får den från fyran snart också, ska jag prata med dem. Men vi har kul. Får vi se hur nästa år ser ut. Nu är det roligt. Om fyran säger att vi vill ha kvar dig, vad säger du då? Då säger jag, det beror på. Du beror på då? Man får en stylist. Balubas. Stylist. Du berättade tidigare när vi satt här att du hade väldigt mycket uppbokat nästa år. Precis. Så ja. Hjälper till att trissa upp lönen där. Nej, ja. men du sa du var ju tveksam. Det tyckte jag var intressant. Vi får se. Alltså, det ska vara roligt också. Just nu tycker vi att det är jättekul att göra Idol och det går jättebra. Så att då finns det en naturlig fortsättning. Men vi brukar ta det ett år i sänder så får man se. Idol är ett väldigt speciellt program också. Där, för att oftast, det är juryn är ju större stjärnor än de som står framför kameran och uppträder. Mm. Man ser det också på Andreas. Han har ju någon deluxe. Följer du Idol? Okay. Vilken blick. Jo, men det gör jag, men jag har faktiskt varit i Mexiko i 7 veckor. Ja. Jag kan kommer säga så här. Det är faktiskt av den anledningen. Innan jag var med i Idol så hade jag aldrig sett Idol. Det var inte riktigt så faktiskt. Nu vill jag höra, hur känns det här nu då efter en bra halvtimme tillsammans? Du kan verkligen den där blicken. Alltså. Jag blir, du har inte ens suttit och tittat på mig under era sändningar. Jag blir helt nervös när du... Ja, du klädde av... Nej, men du klädde av honom när han stod och pratade på den riktiga barnrags... Oj, jag såg honom naken. Nej, det är inte alls. Men jag tror jag klarar sig. Den är fantastisk. Vi ska återkomma om det här. Förlåt, jag bröt in. Ingen kommentar. Du har ingen kommentar heller. Det har varit en härlig halvtimme. Ja.
Vi återkommer. Finns det i alla fall någon typ av tycke mellan de två? Kanske kommer han att sluta Idol, det vet vi inte. Vi ses i alla fall nästa vecka. Vi är kvar här på Showman Show. Tack för idag. Tack till den. Tack gästerna. Tack.